Active Driving Encounters is back, the playlist on GT Board. Now from Sweden, a fairly long chase, over 50 kilometers. Do like this video, thumbs up, and share if you appreciate this content, and comment the video. See the conclusions in the end. Bilen då? Är det någon som är ätet, va? Jo. Och 2130 är någon som fick massa bilen. 1150, ni kommer möta nu över krönet till bron. Avbiten. Vårt telefonnummer, vem ligger bäst efter den här bilen då? Är det någon som är ätet, va? Från 7630 ligger bakom 185 E16 mot Sandviken. Från 11.00 ligger på med rutning. Vi tuggar E16 från Järn eller skulle kunna ställa upp någonstans. Ja, 6.00 har efterfrågat Vikmanfrutten och leder bussen för det. Fortsätter upp nu. En person griper, en person griper, man måste ta sig upp på in och byta passagerväg. Ja, jag har bara snittat. Det stämmer, vi är i en fält här, kommit förbi trafiken. Näsby sjön nu då, kom. Vad har ni för position nu, Karl? Nu kommer vi till första avfarten Kungsgård. Han ligger bakom en lastbil.
Han kommer upp i höger hastighet än vad jag kan. Då går vi av höger. Av höger kunskap. Vad går in Storvik. Det var 60 meter av Storvik. Kan ni mejla till det? Ja, det är farligt för Grundstad, så behöver vi omfall och åka tillbaka västerut. Vi har några tunnlar som kan ta 9620 och 6160 om ni går ner västerut. Ja. Ja, 9620 är på en och stor. Vilka antal är ditt att det här kom? 11620, ta västra i korset på riktigt. Och 26, 76, 70. Vad har vi själv hastigheten? 110. Och vad har vi för körsätt på den här? Ja, det går så jag ser det utan tvekan. Och hur ser det ut med trafiken då? Och där är vi med Stockholm. Ganska lugnt än så länge. Inga gående. Lite annan trafik då bara. Passerar vi OK 8 macken i Storvikten. Hade vi 1160 på den andra så gjorde vi liksom farten. Ja, 2160 ligger högst uppe med Kungsgård nu. Som ni slår om då, kör västerut E16 och samma 2611-00, ni fortsätter också västerut, va? Fortsätter västerut, E16, va? Tankar lite från 0, det är annan med Jessica Hammarby, va? Från 76-1, vi kommer alldeles strax fram till Tegelbruket, känner ni. Vidare, va? Det är 120 på 70 vägen. Har vi något att ta med? Då är vi framme vid bron, vänta. Fortsätter vi 68, fortsätter 68. Då kommer 26 meter från avtal gå i en 16 in Hofors och det. Thank you.
Stockholm 200. Vi har, ska ta ringa över här till Bergslagen så vi går ner 68. Och vi har väl lägga bostad med ett mitt om det som är så plötsligt. Så vi ser just nu så ligger ni alla efter att den bildar utställer oss. Stockholm 76-30, min känsla är att den här bilen kommer fortsätta så länge han bara kan. Kom. Kommer du uppfatta sådana? Jag har lite smartman, han är parkerad i gatan mot Torsdags. Två, nej. Jag kör jag på min länge, kolla ut. Från 11.00, ska vi försöka ta 68 också och stänga från en Stäng av från effekten, ja. 0,6,30 passerar förbi Hoppenbattaren, fortsätter i 68. Lite Thank you.
30, jag tror toppar 3. Ja, men det uppfattar på någon. Jajamän, det blir ju 68 norr över den. Det uppfattar på. Kjellprotektet anmäler sig. Söderfors och du på 36an. Ja, men det uppfattat på noll. Jajamän, riksväg 56, Söderfors. Ja. Robert 630, passerar vid dalgränsen. Uppfattat på noll. 25.30, avsta bil, han värder sig på insatsen. Vi lämnar Hedermora i detta nu och kommer att styra mot Hondal. Kom.
vi tar lämplig plats direkt efter Avesta och ställer upp en spikmatta utfall och söderut mot er. Toppen, vad är det?